Hej, välkomna till en ny HG. Idag så kör jag en ny HG, sagt. Och vi hade tänkt att vinna. Ja. Kör ensam idag, det händer aldrig faktiskt. Men i alla fall, jag har inte ett svampar. Jag tycker jag kör som kitet Hermit. Jag kör på 1.7 sådana, vilket kommer väldigt nice. Inte så många spelare inne nu. Men det gör nog inget, det är 14 spelare. Men jag kan nog ändå vinna. Lite sådana här snabb HG, ni fattar. Börja nu i alla fall. Är ni nya på kanalen får ni gärna nog att börja prenumerera. Om... ja, ni får nog att gilla videon för fler HGs. Så det börjar nu och jag fastnade här. Nej, nu kommer han att ta alla svampar. De är mina. Sådär. Så min strategi idag är att jag hade tänkt att kanske börja med att samla mina svampar nu. Och sen kanske gå och mina ett ironsvärd eller någonting. För att det kommer att till stor hjälp åt ironsvärd. Sådär. Sitter ljudet är för högt bara. Lite ni med ljudet dock. Okej, så man springer på skift nu, vilket, oj, det laggar ganska mycket. Men ni ser världen reloada. Det är nu de nya biomesna också här på HG, eller på Minecraft 1.7, som också måste liksom fixas. Men det kommer att liksom sluta så här senare, längre in i videon. Så vi samlar ihop svampisarna. Borta. Sådär. Och som sagt så har HG uppdaterats till 1.7 och jag kan väl säga att det är ganska kul som att nu kommer man att kunna, vet du, kanske, jag vet inte vad man ska säga, men det kommer i alla fall att bli nice. Och hur många gånger har jag fått den där Getting Wood? Jag har fått den många gånger i alla fall. Och FPS ligger jag på, jag kör just nu på 60 FPS ungefär. Helt okej, okay. Ska bara sluta, världen ska bara laddas. Det är lite synd att den ska laggas här, bara att den vill göra det. Och craftingen laggar ju också på denna US. Så vi ska göra... Åh, ni ser där uppe. Jag hatar det. Sådär. Jag är på Iron Sword. Hoppas bara jag kan PvP i detta lagget. Det är jag mest rädd för. Så vi tar bara två stenar. Brukar kunna ta fler, men inte idag. Sådär. Behöver inte den här stick. Kör med Sapphire's Texpack för er som undrar. Okej, fick jag allting. Ser ut så. Ja, då sticker vi direkt och dödar Pedro. Pedro 12349, I guess. Han minar, okej. Okay. Eller inte minar, men. Kom igen då. Okej, vi fick han. Snyggt. GG. Eller GF. Jag säger alltid GG. Jag vill börja säga GF istället. Tycker att det kommer lite så här fel. Okej, vi måste ner soppa. Bara det inte blir som Sefaris video, för nu kommer jag inte killa. Och jag laggar asmycket. Shit, det är inte bra. Åh, vad jag laggar. Hata lag. Det är typ lag spikes. Nej, vet fan. Jag kan inte säga att det är lag spikes eftersom jag knappast vet vad lag spikes är för något. Ah, jag tänker testa den här. Mamma. Åh, vad jag laggar. Alltså, jag är jätteledsen för jag laggar. Jag tycker att det går bra och så, men jag laggar för mycket. Jag är ledsen, grabbisar. Vet du vad? Jag måste gå och fixa ett iron sword nu med detsamma. Okej, sen har minen lovande ut. Åh, jag behöver trä. Det där kommer räcka. Ah, den har inte alls lovande. Det är de här nya minesen på HG. Nya, men de är ganska konstiga. Där sticker vi upp. Kanske samla lite mer svampar och hoppas att lagget slutar snart, vilket det nog inte kommer att göra. Det är väldigt jobbigt. Alltså jag tycker att det går bra den här HG. Jag menar, jag brukar inte kunna spela så glad. Maybe. Ja, ni ser han där andra killen tvekar på att jag vinner den här. Okej, måste fixa lite stuff. Här kommer det verkligen att lagga. Lite vuvsingar. Ja, men det är som sagt Sapphire's Texpack, så här lite modifierat. Det är inte exakt så som man vill ha. Åh, vad jag laggar. Kanske det är denna. Ja, kanske det var den.
Ja, det var väl den, I guess. Kanske hitta någon grotta någonstans så ska jag bara gräva rakt ner. Oh shit, spindel. Nej, det lagar jag också. A witch! Aj, de har fan släppt in häxor nu. Aj, de har släppt in häxor, det kan inte vara bra. Åh, vad jag laggar. Förlåt för att jag gör det. Aj, jag hoppas bara inte det är något typ team som står och minar nu. Det kan ju jättemånga som kan göra det. Hata lagg. Jag laggade inte innan. Vet ni vad? Jag pausar bara så kan jag kan fixa lagget. Okej, så jag är tillbaka. Lyckades i alla fall fixa fram lite iron. Men nu behöver jag kol, vilket var ganska roligt att jag inte fick tag i det. Går det elda med sticks? Ja, det gick det. Okej. Resp lite fuckad under den där lilla tiden jag var borta. That is not good. Jag kanske ska äta lite så. Eller jag kan grilla köttet annars. Kan äta detta istället. Klart. Ah, det är bara för det där. Vänta, ska inte gå och grilla pickaxes också? Jo. Åh, oh, Minecraft är nice. Jag älskar det spelet. Exakt, allting går att göra. Det är så realistiskt. Nej, nu måste jag stick. Åh, oh, vänta, jag grillar med sticken. Jag är efterbliven. Hallå? What? Oh my god. Det är så konstigt. Okej, okay, vad sägs om att du grillar lite av detta också? Det går en double dose. Fixar inventoriet så att vi är redo för fight. Måste ha mer soppor dock. Vad menar du? There's no food. Jag ska döda en kille sen. Som har, åh nej, på väg mot Titan. Jag vill faktiskt inte döda honom för att han verkar vara en av de här schyssta HG-spelarna. Jag gillar honom. Och på 1.7 tappar han också maten väldigt snabbt. Vilket är också väldigt dåligt, men det struntar vi. De borde ju faktiskt kunna fixa det på HG. För att liksom jag känner ingen anledning varför HG ska ha som att tappa maten så jäkla snabbt. Okej, okay, Titan. Vad har vi dig? Du kommer att få vara med på min video. Om jag lyckas stödja dig bara, du kanske är en skitbra spelare. Eller så är du AFK någonstans. Skulle inte vara schysst mot dig och strida mot någon som är AFK. Det är bara vi. Oj, det är så här bugget nu också. Det är jag mot ett dubbelteam antagligen. Hoppas jag kan ta dem bara. De är i villagern. Jason gör ett soup. Hoppas han säger nej för då kan jag vinna. Nope. Oh. Alltså den kan jag planerat att säga det där. I så fall kommer detta bli GG. Åh nej, de minar. De minar här nere. Okej, okay. Jag ska försöka backstabba dem, okej. Okay. Sappen is coming for you. Undrar vad de skriver om. Har han vatten där nere? Nej. GG. Jag vann. Så är New York City Titans 8. För att jag dödade dig där. Men tack för att du såhär, stöttade mig. Det var, kan man säga i alla fall. Du typ ville att jag skulle vinna och så. Och jag hoppas att ni kan gilla den här videon. Tumma gärna upp den. Det skulle vara helt otroligt sjukt snällt. Så ses vi i nästa video.